Vem har liksom bestämt att man alltid måste dricka på jul? Visionen för projektet är att alla barn har rätt till nytt jul. Det är visionen. Det står med i barnkonventionen om att barn har rätt till en alkoholfri uppväxt. Människor verkar tycka att vår kampanj känns väldigt meningsfull. Nu får du skriva på. Ja, det är ju jätteviktigt. Det finns så många barn som lider och far illa. Ja, visst tar jag ställning. Det är hemskt. Det är Vit julprojekt, en konsert som vi har anordnat för ungdomar som är, och den är alkoholfri. Så man kan komma bort hemifrån om man behöver det på julen. Publiken är här, vi är här, banden är här och ljudet är här. Jag tror och hoppas att vi, låt säga 5 år, har verkligen gjort en skillnad vad det gäller svenskarnas åsikter om man ska dricka på jul eller inte.